fan vad fint att ni har kommit. Att så många brinner för kultur. Ja, men det är vem är arg nog? Vi ska kanske börja med att nu lyssna på ett tal från chefen på detta hotade kulturarv. Ja, hej och välkomna till Biologiska museet. Det är ett hopp om en bra framtid för museet.